Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag tänkte jag att vi skulle byta det där fästet som sitter för svänghjulsgivaren. Då behöver man ju sära på växellådan och blocket då för att ens kunna få löst det fästet och de två skruven som håller fast det. Så vi drar ner och gör det. Då har vi ju växellådsfästet här då, hela den här balken. Jag tror det sitter med fyra bult och en bult in här mot växellådan. Den får ju lossas så att vi kan backa bak med växellådan en centimeter eller någonting. Kardan och allting sånt tror jag hänger med. Det lät som att det bara var att lossa alla bult runt växellådan här då. 1, 2, 3, 4, jag tror det är 8 stycken totalt. Och bända lite på den. Nu är det ju drömläge då, om det är så lätt. Får vi se om det verkligen är det. Om någon här då har gjort det så kan ni gärna få meddela i så fall, eller hur ni löste på annat vis. Nu har jag då förberett så mycket som möjligt, tror jag, för att kunna klyva lite på lådan då. Jag har lossat alla bult ungefär så här långt. Vi får se om det räcker. Växellådsfästet är borta. Nu kommer jag ju sänka ner bilen då och försöka tvinga isär med kofot eller hur man nu ska göra. Vi får se. Jag har inte kollat hur man gör riktigt heller. Om jag ens fått ut alla skruv, så det får vi se. Men jag tar och sänker ner den så testar vi och bryta lite. Ser ni då det nya fästet. För den uppmärksamma så ser ni också att vi har spänt bak motorn med spännband då den blir lite bakåtlutad när växellådsbalken var borta. Och till slut då så gick det att få in det nya fästet på plats i hålet där som ni ser. Och efter då att fästet var på plats så var det bara att skruva tillbaks allting. Det gick jättesmidigt. Ja, efter byte av givarfäste och att givaren sitter på plats. Nu fick jag hjälp att dra igång den. Den vill inte starta med bara tändningen. Så jag vet inte om startmotorn kanske behövde sig lite uppvärmning eller någonting. Jag tänkte i alla fall stänga av den och testa starta igen när jag väl har kört in då, för att se om det är motorn som man kanske behöver byta. Men den går i alla fall. Gud vad gött. Och som ni såg i förra videon, avgasläckaget, det hörs ju gött och väl att det är läckage. Nu ska jag köra in den igen och testa om den startar i alla fall. Och skruva dit skruven till givaren. Men se här. Ja, fy fan vad gött. Nu har han inte så mycket sås i sig, men det får jag ta och fylla på. Jag ska köra in den så testar vi att starta den igen. Ja, se där ja. Det var, jag tror, startmotorn. Behövde motioneras lite grann, kanske. Det känns som att man släpper lite grann. Ni såg sista eller första startförsöket där i alla fall. Nu är det egentligen bara skruven som ska sättas fast. Och här ser ni då det gamla fästet.
helt av då. Men det här gick till oss allt att byta utan att behöva plocka ner lådan, kardan, växelspak, någonting sånt där. Det här gick ju susen, så nu är den igång. En avgasskarv på det, så kan jag ut och köra. Besiktad månaden ut i alla fall, ställa på den. Nej, detta får helt enkelt avsluta denna vloggen. Tack så mycket för att ni kollade. Och ja, som ni märker, det här kanske gör mig lite glad att någonting funkar för en gångs skull. Och det känns jäkligt bra. Men vi fortsätter med den här bilen, får i ordning den. Och så ja, kör vi vidare. Vi ses i nästa vlogg. Hej då!